åtta, uppgift åtta, serientabellen där. För vilka figuren visar en teckentabell för tredjegradsfunktion? Tredjegradsfunktion ser ni att den ser ut så här hela tiden. Antingen ser ut så. Antingen ser ut så. Eller ser ut så. Så vilken av dem som ser ut så här då? Det visar sig att f' när x är 0, då har vi växande. Växande, växande. Från negativ till positiv. Så här är det. Den här är från positiv till negativ. Det ska vara tvärtom. Det ska vara från negativ till positiv tidigare. Och sen när det är 4, det är 0, när det är 4 igen så börjar det avta igen. Så här är det. Det här är 4. Så för att svara på den frågan, då har vi x är större eller lika med 0, men mindre eller lika med 4. Då växer det. Eller växande är det. Men som ni ser här, före 0, alltså x är mindre eller lika med 0, det är också avtagande. Alltså så. Och även och x är större eller lika med 4 börjar det avta igen.